Hej, vi står utanför det tekniska museet och snart så ska vi få gå in på deras futuristiska och lite skrämmande utställning Robots, häng med! Kalle, du jobbar ju här på Tekniska museet och den här utställningen nu, Robots, varför valde ni att ta hit den? Vi tycker att den är spännande för den pratar lite om det här varför vi skapar robotar som ser ut som oss människor. Varför bygger vi tekniken så? Det är ett lite annat perspektiv på teknik och teknikutveckling och sådär. Fascinerande. Hur kommer det sig då att vi ständigt skapar de här robotarna som skrämmer oss? Vad är det som ligger i oss människor som gör att vi gör på det sättet, tror du? Det som är kul här, vi tittar ju tillbaka 500 år tillbaka i tiden på robotar. Alltså. Det är kul, man tänker ju inte riktigt att robottanken är så gammal, men det är den. Ganska tidigt när man hade löst det här med att bygga klockor och sådär, då började man fundera, det här är 1600-1700-tal och sådär. Då börjar man fundera på, vad kan vi göra mer? Ja, men då är det här spännande med tekniken att bygga saker som ser ut som djur, som människor och sådär, som rör sig lite oberäkneligt och mycket det här fascinerande, lite läskiga med att skapa någonting som ser ut som människor. Det börjar så tidigt och det är kul. Jag tror att det är en viktig grej. Den lite kittlande grejen, det ser vi ju i science fiction-filmer och vi har sett det i teaterpjäser och i all typ av populärkultur, serier, tidningar och så. Robotar som ska ta över världen och sådär, som är lite läskiga. Det finns en annan anledning också som man kan se här i utställningen till varför man bygger maskiner som ser ut som människor. Och det är för att vi människor, vi har lättare att interagera med en maskin som ser ut som en människa. Tänk dig i framtiden att du ska jobba tillsammans med mer maskiner. Det kommer vi ju göra. Det är vi ju ganska överens om. Och det man har märkt där med väldigt mycket forskning och sådär, det är att vi har lite svårt att jobba tillsammans i en interaktion med maskiner som bara ser ut som en brödrost eller en burk, plåtburk bara sådär. Vi vill att de, om vi ska prata med dem och sådär, då vill vi att de ska ha ögon och de ska kunna reagera och vi vill att de ska bekräfta oss med en blinkning sådär, höja på ögonbrynen kanske när det är någonting. Och så finns det en tredje anledning också till varför robotar ska se ut som människor, eller maskiner ska bete sig som människor, och det är att om vi ska jobba med dem och de ska använda sig av samma verktyg som vi, det är ju smart, röra sig i samma arbetsmiljö och sådär, gå upp för trappor och allting sånt där, då är det smartare att se ut som en människa, för vi har ju byggt en värld som är till för människor. Allt runt omkring oss har vi byggt för att det ska fungera för oss med armar och ben och fingrar och allting sånt där, och då är det smartare att se ut som en människa och därför måste vi bygga maskiner som funkar i den miljön. Så de anledningarna tror jag. Och sen tror jag också sådär, att bygga en maskin som är en, det är på något sätt att konstruera liv. Det är ju en fascinerande tanke för den som utvecklar teknik och uppfinner och bygger och konstruerar och sådär. Att bygga något som är som en människa och som är så bra. Det är liksom den ultimata tekniska utmaningen skulle man kunna säga. Det är svårt. Och leka Gud gillar vi människor alltså. Ja, exakt. Jag tror att det handlar lite om det. Sen är det ju det här, många pratar om framtiden för robotar då. Tror du att robotarna kommer att ta över och döda oss, eller tror du robotarna kommer att hjälpa oss till ett bättre liv i framtiden? Alltså jag tror så här, att vi brukar prata om att tekniken är varken ond eller god eller neutral. Den är liksom varken eller. Och det betyder att det är vi som väljer hela tiden. Så vi måste engagera oss i de här frågorna, oavsett om man tycker att det är bra att fler arbeten ersätts av robotar eller hur utvecklingen blir. Så måste vi ställa oss frågorna, så här, hur vill vi att vår framtid ska vara? Ska vi låta robotar ta hand om våra äldre? Vill vi tillåta robotar att ta jobb som människor har gjort? Ska vi beskatta det och hur? Allt det där. Det är många frågor som vi behöver ställa oss om vi ska leva med robotar i framtiden, och så kommer det bli. Hur man än vill så måste vi ställa oss de här frågorna. Och
Om det då blir ond teknik eller god teknik, det är helt upp till oss människor som utvecklar robotar. Tack.